Hej, hallå. Love. Toss, vlogg. Jag pratar tyst för min morfar är där. Jules är redan hos Toss. Så jag går dit nu. Hello guys. Alltså idag var jag i skolan tyvärr. Och vi hade så här typ någon redovisnings... sak på tyska, man skulle så här skriva om sin familjemedlemmar, typ så här minst 4. Och jag bara, det är inget problem för att jag kan typ inte ens hälften av min släkt och min pappa är liksom inte med i min familj så där. Och liksom alla andra bara, men jag är med i din familj. Ja, men du var med i min redovisning. Och är det, vad bra. Ja. Man kan ju tro att jag inte har någon pappa, men alltså stort sett har jag ju inte det. Alltså egentligen, det är väl inte blodet som räknas. Det är väl att man är tillsammans. Tänk, du skulle kunna vara adopterad. Lika fullt. Ja, men vet jag. Kanske är adopterad. Du kanske inte är min mamma. Men vet, nej, jag vet. Min kropp vet. Ja, nej men... Men hur tänker du om det? Det här med adoption? Adoption tycker jag är bra för att... Så länge barnet kommer till en bra familj så är adoption jättebra, för vad ska annars barnet göra? Det kan ju kanske inte, vill ju kanske inte vara på ett barnhem liksom. Nej, precis. Fast då blir ju det ens familj. Var än man är, det är ju ens familj. Finns det hjärterum så finns det hjärterum, som de brukar säga. Vad finns det kärlek så kan man ta hand om folk. Men då gör man plats för de människorna. Men jag tycker att familj är väl så här fint och så, förutom att jag typ inte vet någon i min släkt alls. Men det är på grund av din diagnos. Och för att jag typ inte har umgått så mycket med dem. Det är också på grund av din diagnos. För alla tycker vi är fett konstiga och vill inte vara med oss. Det är sant. Jag har förvånat att jag är som vänner, för jag är så fruktansvärt konstig. I don't know. No comment. Helt enkelt. No, but yes. It was very pinsamt. Fast hade du haft skit mycket pengar, då hade vem som helst velat umgås med dig, hur konstigt det än är. Ja, för du hade kunnat köpa saker till dem som precis. De ville. Precis. Nej, kanske därför jag vill ge hela tiden, för det är det enda sättet jag kan bli omtyckt på. Who knows? Jag är bara konstig. Ja. Är ni konstiga? Kommentera! Kommentera om ni är konstiga. Nej, men får jag säga, alltså jag vet inte hur jag ser på familj. Jag tycker väl att det är väl jättekul. Jag gillar att städa och feja hos andra och dela med mig av mina blommor. Jättefin. Det blir en kort hosslag, men vi har inte så mycket tid idag, så det är därför. Så sorry för det, men vi ville hålla vårt löfte till tisdag, torsdag, hosslag. Men jag undrar hur länge vi kommer hålla på med det. För nu blir det typ som lov och då kommer de vara hemma med katterna, så då tar vi också ett lov från hosslagarna. Glöm inte prenumerera och dela. Och tumma upp. Kom igen idag, tumma upp. Där nere i knappen, tryck tumma upp. Även fast det var en skitvideo, för vi la inte ner så värst mycket energi på den, för vi hade ingen tid. Men tumma upp ändå. Kom igen nu. Okej, vi ses i nästa. Det gör vi. Hej. Hej då.